Gud vad... Oj! Gör du armhävningar? Jo! Trycker du bakåt? Hoppa fram lite där. Men nu åker hon ju baklänges. Du måste också följa med. Rulla. Nu ligger jag på kudde, då kan man rulla. Nej. Det var ju ansiktet rakt i kudde. Millie! Servetten. Servettmetoden. Wow. Hej. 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 Jag tyckte ju var lite rolig förut. Ligger på kudden. Jo. Nej, nej, nej. Jo, hej. Du är 12 veckor idag, Milea. 3 månader. Vilken fin liten klocka. Jo, den var jättefin. Den där koncentrationen med blicken gör ju att hon till slut får hjärnan att förstå att handen ska sträcka sig. När hon tittar och tittar och tittar till slut. Ja. Jag tränar. Tränar. Ja, du tränar ju. Tränar ju. Ja. Ja. Oj, bra. Funderar. Mm.
Jag har sträckt dig på den. Ja, ta den då. Du, hon vill. Ja, man ser att hjärnan liksom förstänger. Titta, hon kan. Du är duktig. Ja. Koordinera liksom, det är... Det är en kamp tills man kan det, sen är det lätt. Hej! Är det världens bästa bebis? Är du det? Är du bäst på allt? Ja.